Jag håller på med magnetfiske, så jag fiskar med en väldigt stark magnet. Och jag var i Uppsala och fiskade och fick då upp massa ammunition. Ja, och ringde in till polisen som kom efter en stund och var inte så jättetrevliga. Hallå, tja. Jag har lagt det där nere, jag har inte velat röra på det för mycket. Ja, det vet jag inte. Ja, jag förstår det. Här. En hel låda full med, jag tror det stod någonting med 5,56 eller någonting. Nej, det är bättre att ni låter det här gå in vattnet. Okej. Vi får ju ringa bombskyddet, och då kommer det liksom, det kostar hur mycket som helst, så kommer från Stockholm. Ja. Det går ju att spärra av. Ja. Och ingen jävel bryr sig att det ligger kvar på botten. Nej. Det som är med magnetfiske är att man kan inte bestämma vad man ska få upp. Och när jag får upp liksom vapen eller ammunition så vill jag ju att polisen ska ta hand om det. Så att man blir väl besviken i att man vill göra någonting gott och så blir man bemött på ett sånt här sätt. Är det så att man hittar någonting vid magnetfiske, eller om man är ute på en promenad i skogen eller vad det än kan vara, om man hittar ett farligt föremål, ett vapen, en sprängämnen eller liknande, så ska man självklart kontakta polisen.